Hej, jag heter Hjalmar Fries och är konstruktör på Thermobar. Man har frågat mig ganska ofta om man inte kan sätta en flottörventil på TB65 Eco. Och den är inte konstruerad ursprungligen för det, men nu ska jag visa hur man kan göra i alla fall. Och det här är en som är nytillverkad. Den har ju sett ut så här i ett par år nu med yttersida och innersida, och det är vattenkaret, det gröna. Inuti och under så är det ett isolerkar. För att montera flottör i TB65 Eco så får man borra hål i sidan någonstans. Fyra alternativ. De 3 sidorna har inga ledningar eller värmefolier in bakom sig. Och värmefolien sitter ju bara i botten, detta för att all elektricitet ska nyttiggöras i form av värme till vattnet och inte något gå ut genom väggarna. Då om vi vill sätta flottören på kortsidan här, så ska man inte sätta den till vänster om sladdingången där lampan sitter för övrigt också. Här kan det gå ledningar som man inte ska borra igenom. Men här ska vi borra. Och var vi ska borra ska jag visa först. Jag tar en tumstock, en penna. Och först och främst ska det vara från vattenkarets undersida här, så vill jag ha 11 cm upp. Det där. Och från sidan ska vi ta 11 cm in. Det är där. Där ska vi borra. Borra och borra. Man använder något som heter hålsåg. Och den monterar vi på borrmaskinen. Och så ska jag visa hur man gör. Jag ställer ner karet. Ja, då ska jag borra, och vi har centrumborr som kommer gå hela vägen genom innerväggen av vattenkaret också. Hålsågen borrar det stora hålet, och jag borrar en bit in i isoleringen. Så där, nu var jag igenom vattenkaret. Jag kan ju stanna innan jag kommer igenom innerkaret. Och nu tar vi och byter. Nu ska jag borra hålet från insidan. Och centrumborren ska passa in då naturligtvis i det hål vi har där. Så. Då ska vi ta ut den isoleringen som sitter här i grova hålet. Det är bara att skära loss. Vi börjar få bryta lite. Skära. Vi kan behöva en vaskkniv till. Jag ska ända in till innerväggen, men den är ganska tjock, så det händer ingen större risk att det händer något med den. Nu får man bryta upp isoleringen. Nu kommer den ut. Sådär. Blir det något flis överst tar vi bort dem bara. Det är sådär. Nu har vi ett hål där vi kan montera ventilen.
ska sätta upp den här så det syns lite bättre. Så. Och flottörventilen har jag här. Den sätter vi inifrån. Den vita brickan tätar. Utloppet på ventilen, det ska vara vänt neråt. Och det är så att flottörkulan kan stänga ventilen uppåt och öppna den sjuka. Så. Och så monterar jag helt enkelt flottörventilen. Den hamnar fel. Jag ska helst ta den plana ytan på muttern inåt. Får ta i ordentligt. Man kan använda en polygrip, men det ska inte ens vara nödvändigt. Vi ser att isoleringen är ganska tjock här nere så att ventilen sitter en bra bit in. Men det viktigaste med en sån här flottörventil är att den sitter under vatten så att den inte fryser på vintern. Nu ska jag sätta på, tänkte jag, först en Gardena-koppling, eller det går lika bra med hostlock eller annan plastkoppling för sommarbruk. Så där. En slang. Och den är försedd med automatik för sommarbruk. Flottörkulan får man ställa in höjden på så att den är lagom hög. Kulan flyter och ungefär vid den höjden så lyfter den ventilarmen och så ventilen stänger. Vi kan också då använda anslutningen av ventilen på vintern med en varmslang. Då ska jag visa hur man gör det. Här har vi varmslang för TB65 Eco. Och den ska vi koppla. Vi tar handelen och skruvar istället för den plastkoppling vi har. Lägg märke till att plastkopplingarna har O-ringen på handelen. Metallkopplingen har O-ringen i hondelen. Så det går inte att korsvis använda. Då blir det fel. Nu sätter jag metalldelen här på. Drar åt. Och trycker dit varmslangen. Sådär. Koppla. Sen ska vi ha elen inkopplad till varmslangen. Elen går in här i denna änden och om vi nu har transformatorn här, kanske ser lite annorlunda ut i verkligheten. Den här sitter på en vägg någonstans bredvid. Men vi ser att 24 volts anslutningen är två flatsifshusor och sladden till varmslangen har två flatstift som ska tryckas in. Jag tar gärna lite vaselin på, eller fett på de här flatstiften så att det inte går allt för hårt. Sådär. Nu ska vi se här. Transformatorn. Trycker in. Ordentligt. Vi kan göra det efteråt med ett par tänger också om det är allt för hårt. Så.
Nu är den ansluten. Och de blåa hylsorna här på sladden till varmslangen använder vi för att ansluta termovaren i sin tur. Annars ansluts de i de vita flatstifthylsorna. Nu sätter vi dem i den blåa. På varmslangens sladd. Sådär. Nu är alltså både varmslang och termovaren anslutna. De här kan man ju klamma de sladdarna till slangen eller vart man nu går med dem till det stället där transformatorn sitter. Att vi har metallkoppling, det kommer sig av att en metallkoppling kan man värma med varmluft om den skulle frysa. Strömmen kan ju vara borta eller så. Och för att den inte ska frysa i normal drift så ska vi isolera den här ingången. Det följer med i satsen en sån här isolerkudde. Och för att det ska sitta ordentligt så kommer det med en så. Det var installationen av varmslang. Så ska jag också visa hur man kan täta det här om man nu inte vill ha varken varmslang eller någon plastslang för sommarbruk, utan bara vill ha karet som det var från början. Då ska jag visa det. Vi får ta bort den här där isolerkudden, koppla loss slangen och ta loss ventilen. Jag skruvar loss den. Så. För att nu få dit ett plugg så tar vi en av de pluggarna som följer med i påsen och slår in i hålet. Silikon tätar utmärkt och jag tar lite silikon runt på den här pluggen som ska in. Jag har kollat vilket som var lagom stor av pluggarna. Där. En hammare som man kan slå in den. Men innan vi börjar hamra så ska jag försöka pressa in den så den sitter, att den går in lite långt. Sådär. Så, och täta den. Observera att jag satte pluggen från insidan, för det är ju vattentrycket här som den ska täta mot. Och för att den nu inte ska stå öppet på det här viset så kan pluggen kan vi använda som isolering och lägga in. Och sen ska jag skruva på locket. Det följer med ett lock i satsen till ombyggnaden här. Och locket blir det här. 4 skruvar. Locket har en ansats där. Man får skruva de här skruvarna rakt genom plasten, men den är lite mjuk och seg så det går bra. Det finns inga förborrade hål och det behövs inte med en
bra borrmaskin eller skruvdragare rättare, så brukar det gå bra att sätta i skruven rakt i plasten. Nu är termobaren återställd med lock över monteringsstället för ventilen. Och i det här fallet så ska vi inte ha termobarens varmslang inkopplad. Jag kopplar om. Sådär. Jag kan ju prova och se att elen fungerar samtidigt och sätter i en sladd här. Man ser att lampan lyser. Det här med en indikatorlampa är väldigt bra, och det är för att det är så mycket som kan hända. Det kan gå en säkring någonstans, sladden kan ha hoppat ur och då börjar vattnet frysa. Särskilt för varmslangen är det tråkigt om det gör det. Nu kan man ju koppla loss och ta in det och smälta en isbildning. Men den har vi funnit vara väldigt praktiskt. Man ser att lyser lampan, då kommer strömmen fram. Då är inte något fel på transformator eller uppströms. Och är det fel för att lampan inte lyser, då är det sannolikt inget fel på termobaren. Men däremot en säkring har gått kanske i transformatorn eller i huset, eller en sladd har hoppat ur. Tack för mig. Det var vad jag hade att berätta om hur man kan bygga om sin TB65 Eco till att kunna användas med varmslang eller med sommarslang för automatiskt vatten till hästarna. Vi har på vår hemsida också en hel del andra instruktionsfilmer. Där är till exempel hur man byter säkring i transformator, hur man gör felsökning på termobarer, och vi presenterar varje termobar för sig, för det kan vara detaljer som är värdefulla att känna till. Tack för mig!